När det nu gäller ämnet James Bond så har det uppstått en lite unik situation. Vi har inte mindre än 3 aspiranter och trots intervjuer och tester och vad vi nu har ägnat oss åt så har vi inte kunnat skilja dem åt. Utan vi tänkte låta dem inför offentligheten få göra upp om vem det är som ska få chansen att så småningom bli inburad längre fram i programmet. Välkomna alla 3! Jaha, goddag, goddag. Svan, Jan Öyvind Svan. Glans, Johan Glans. Min herre. Gävert, Björn Gävert. Och min herre. Lätt, Toivolen. Tack för det. Vi ska ha lite utförliga presentation. Vi börjar med dig. Hemvist. Eslöv. Yrke? Studerande. Ålder? 14. Hobby? Teater, friidrott. Och du? Hemvist? Göteborg. Yrke? Croupier vid Bell Casino. Ålder? 22. Hobby? Fallskärmshoppning, sportdykning, bergsklättring med mera. Åh gud, det lät verkligen bondskt. Hemvist? Ja, det är Stockholm. Yrke? Ja, jag är byråassistent. Ålder? 22. Hobby? Ja, festa och... Ja, egentligen skulle jag spara inkomna telegram till lite senare, men man vet ju inte vilken av er man kommer att träffa. Så jag ska bara ta det här till Toivo Lepp. Heja, heja Toivo Lepp, du som aldrig sagt ett knäpp. Visa nu i denna rond vad du lät om James Bond. Önskar företagsekonomin vid University of Stockholm. Det är fortfarande. Nu stundar alltså utslagningstävling mellan er. Ska ni följa mig bort till schavotten här? Här har vi 3 block. Ta varsin suddepenna, varsin spritpenna. Och nu får ni vara beredda på att ni ska skriva omedelbums svaret på den fråga jag ställer. Den som tvekar några sekunder, han har därmed åkt ut ur tävlingen. Införstådda? Du som står där längst bort, du får berätta för mig vad du har skrivit. Och domaren ser dig. Och ni två, vad ni skriver, det ser jag. Jaha. Då kommer första frågan. I vilken film kör Bond en mini-ubåt i form av en krokodil? Vad skrev herr Glans där borta? Octopussy. Ja. I vilken Bondfilm medverkar roboten Snooper? Och vad skrev du där borta? Levande måltavla. Det var alldeles rätt. Man kunde också skrivit på engelska. A View to Kill. I slutet av Goldfinger blir Bonds plan kapat av Goldfinger. Därför missar Bond det lunchmöte han fick som tack för hjälpen att rädda Fort Knox. Vem skulle Bond ha ätit lunch med? Och vad skrev du där borta? Ja, USAs president. Ja, det har även herrarna här skrivit. I agent 007 ser rött har skurken Krylenko en hemlig utgång från sin lägenhet genom en reklamskylt för en film. Vem är skådespelerskan på reklamskylten? Vad står det på ditt papper? Anita Ekberg. Jaha, det står det på alla 3. Nej, det är jobbigt. Vilken film gör den skylten reklam för? Den med Anita Ekberg. Vad skrev du där borta? Nej, jag har inte skrivit någonting.
tror inte du kommer på det i en hast. En hast? Ja, det var någonting med djungeln. Ja. Nej. Ja, du ger upp. Ja, jag är rädd för det. Jaha, då är vi en mindre. Rätta svaret var Carl. Call me Buana. Eller på svenska? Ja, det vet jag fortfarande inte. Jag vet fortfarande inte. Djungelagenten. Ja, jag visste vad det var, djungel. Vad det du visste, ja. Hopp, då är det bara ni två kvar. Då behöver jag... Kan jag klara det själv, ja. Vem spelade Blofeld i Man lever bara två gånger? You only live twice. Ja, nu ger vi upp det här. Ni verkar hopplösa. Jag tror att vi ska pröva på ett annat sätt här nu. Bli av med en av er. Nu tänker jag nämligen, om du kommer över här och ställer dig bakom honom. Ja. Det står lite kö här, va? Så får ni byta om hela tiden. Nu ska vi nämligen utgå från rolllistan i den senaste i Sverige visade Bondfilmen, nämligen Iskallt uppdrag. Det gäller att räkna upp, eller rättare sagt skriva upp, ett i sänder, så många skådespelare som möjligt som hade roller i just den filmen. Den som först bommar är alltså utslagen. Och samma skådespelare får givetvis bara nämnas en gång. Vi frågar efter skådespelarnamnen, inte efter rollnamnen. Och det räcker med efternamnen, om de är korrekta. Ja, klara, färdiga, gå. Malik Art, det går bra. Timothy Dalton, det var bra. Marianne Dabo, det gick bra. Robert Brown, ja då. John Rhys Davies, det där, ja. Desmond, vad har du skrivit? Llewellyn, ja. Thomas Whitley, jag tror att vi får byta papper här. Nästa man. Caroline Bliss, det gick bra. John Bow gick också bra. Krabbe står där, ja. Jeroen Krabbe, ja. Joe Don Baker. John Terry. Inte viska. Jaha, det funkade kanske. Jag tror vi får... Har du något mer namn att sätta dit? Spelar det någon roll? Ja, bara... Bara för att du skulle visa din enorma överlägsenhet. Nej, du, ja. Domaren? Nej, vänta. Ja, det är Toivo. Är det klart med... Att... Ja då. Det är klart. Toivo har vunnit. Ja, mina herrar. Nu ska ni för det första få varsitt... Varför har vi... Har en smitit ifrån mig?
tror inte du ska slippa det där trädet. Ta du hem det till Eslöv och pryd upp staden. Och nu, som tröst lite grann för er som blir utslagna och som uppmuntran för dig som är kvar i tävlingen, så ska vi få se ett par riktigt bedagade bondbrudar. Var vi i scen efter scen med oss, så kom han loss. Vi var bondbrudar. Jag dog bäst, jag var nästan alltid mätt, vacker och fräck. Kändes privat, men det blev aldrig något resultat. Plötsligt sa någon bryt, allting var över. Men jag hade fått en kyss från Conry. Snälla du, en avdankad semi. Med en magnet. Inget helgon här i bondförsöken. Snacka går ju. Tacka vet jag Sean Connery. 007, vi älskar dig här och nu. James Bond. Ja, här har vi alltså, så att säga, herren på täppan så här långt, Toivo Lepp. Du är en yngling i 22-årsåldern. Ja, när började du intressera dig för Bond? Ja, det var väl strax innan man fick titta på barnförbjudna filmer. Jaha, det har du fått några år, ja. Ja, det var ett par år innan det. Ja, just det. Och när började man att göra Bondfilmer? Det var redan på... Ja, det var början på 60-talet. Ja, då var du inte född en gång. Nej. Jag föddes ju då medan de spelade in den femte Bondfilmen då, när jag föddes. Och närmare bestämt de här ubåtsscenerna i Man lever bara två gånger. Då föddes hemma i Sverige. Jaha, det håller du reda på, ja. Ja, det är ju rätt viktigt att veta vad som var på gång då. Ja, jag tyckte det var en kul grej. Hör du, ska vi ta och pröva dina kunskaper ytterligare eftersom det, du ska kvalificera dig för buren? Ja, just det. Då har vi den första frågan. Du ska nu få se en scen ur en film där James Bond ligger ganska illa till. You're forgetting one thing. If I fail to report, 008 replaces me. I trust he will be more successful. Well, he knows what I know. You know nothing, Mr. Bond. Det skulle gjort ont, ja. Nu till själva frågan. I Bond-filmerna är ju skurkarnas brott inte sällan av gigantiska proportioner. I den här filmen är det ju sålunda, som vi nyss konstaterat, bovens avsikt att bryta sig in i USAs guldreservförråd i Fort Knox. Vi vill nu veta vad boven själv hade för tecknamn för denna operation.
Operation Grand Slam. Just det. Grand Slam. Mm. Fråga 2, 750 kronor. I filmen Octopussy medverkar också en indisk tennisspelare. Vad heter han alltså på riktigt? Ja, han heter Vijay Armitrai. Något av det? Ja. Ja. Det indiska är inte vad det borde vara, men det var nästan, det var nog rätt, ja. I vilken film åker Bond med en gondol som förvandlas till en svävare, lyder tredje frågan. Ja, det är i Moonraker han gör det. Ja. Fjärde frågan. I Bond-filmerna ligger alltid de så kallade stuntmännens insats på gränsen till det omöjliga. Vi ska nu ge ett exempel här på detta ur filmen Älskade spion. Ja, frågan med anledning av detta hisnande fall lyder: vad hette denne stuntman? Ja, det var Rick Sylvester som hoppade. Det stämmer det. Mm. Ja, du har visat det. Mm. Vad jag förstår fullt värdig, vad säger domaren? Det var god jakt. Allt rätt. Nu får vi faktiskt ta någonting annat för oss än James Bond. Men du är hjärtligt välkommen tillbaka. Mm. Under du på idag. Men nu kallar jag in två herrar som vi har sett här förut idag. Får jag be herrar Lepp och Jävert, var så snälla och komma fram till mig. Ja, ni vet vad det gäller. Det blev ett litet streck för mycket i ett protokoll. Ni var faktiskt lika duktiga. Och det var en som fick frågan en gång för lite. Och därför har vi nu i ett snabbt inkallat extra redaktionsmöte här beslutat att ni får komma igen, bägge två, och tävla nästa gång. Det är väl rättvist? Mm, jättebra. Ja, bra då idé. Så. Ja. Mm. Och därmed... Därmed slutade förhoppningsvis allting i harmoni och försoning och lycka och vad man nu kan begära av ett tv-program så här på fredagskvällen. Tack så mycket alla snälla människor och andra också förresten för den del. För ikväll, vi ses igen nästa fredag. God eftermiddagskap.
Det var ju verkligen en angenäm överraskning att just ni ville titta på det nionde och näst sista programmet i årets kvittel- och dubbelserie. Fast du kanske föredrar att kalla det kvittel eller trubbel eller kvittel eller fubbel eller kvittel eller schabbel. Min vän, får jag nästan höll på att sparka ut ur programmet förra gången. I god tro. Inte för att din kunskap om Bond var så dålig, utan för att mina matematiska kunskaper var så dåliga. Men nu är du, Göran Jävert, verkligen... Björn Jävert, verkligen välkommen tillbaka i programmet igen. Tack, tack. Ja, i buren sitter, som du ser, Toivo Lepp. Han som klarade sina första fyra inledande golffrågor förra gången. Och eftersom vi då inte förmådde att skilja er åt kunskapsmässigt, så tänkte vi att vi nu skulle pröva en gammal, god kvittel- och dubbelmodell som inte har använts på det sista kvartsseklet. Nämligen en duell mellan två likaberättigade i varsin bur. Men då måste du för rättvisans skull genomgå samma skärseld som han gjorde förra gången. Det vill säga de fyra golffrågorna. Ja. Det är du beredd på. Ja, att göra nu på stubinen här på stället. Ja. Bra. Då ska du få höra. Din första fråga då i ämnet James Bond gäller musiken. Titelsången i filmen Leva och låta dö har skrivits av Paul och Linda McCartney. Men vem har skrivit resten av musiken till den filmen? George Martin har skrivit resten av musiken. En man vars namn vi har hört lite om i det här programmet. Tidigare, ja. Just det. Fråga två. Både i Leva och låta dö och Mannen med den gyllene pistolen drabbar Bond samman med en sheriff. Vad heter denne sheriff i filmerna? Han heter Sheriff J.W. Pepper och spelas av Clifton James. Ja, ja. Och vad heter Bergstoppen, det är den tredje frågan. Bergstoppen där skurken Blofeld har sitt högkvarter i filmen I hennes majestäts hemliga tjänst. I filmen fick den namnet Piss Gloria. I verkligheten heter den Schildhorn. Och ligger var? Ligger i Schweiz. Ja. Fråga fyra. Vad hade James Bond-filmen Never Say Never Again för namn så sent som en månad före den amerikanska premiären? Det vet jag faktiskt inte. Säkert. Det har aldrig framgått i pressen i Sverige, vad jag vet. Det står inte i någon tidning någonstans vad jag har kunnat titta. Inte några böcker eller någonting. Jaha, domar. Tittar man till och med i Never Say Never Agains programmet för filmen, ja, så framgår det inte. Ja, domar. Ja, i mina handlingar här framgår det. Den hette Warhead. Har du hört det? Ja, det var ju tråkigt. Ja. Det var ju tråkigt. Men du ska i alla fall få trösta dig med ett träd som Maria kommer med här. Varsågod. Tack så mycket. Det var... Ja, sånt är livet. Ja, Toivo, innan vi nu börjar med den här omgången, ja, på egen hand så att säga, tyvärr, så ska du få höra ett telegram. Ja, tack. Det är ej lätt att vara est, men våran Toivo han är bäst. Det är balt att vara balt, om 007 vet han ju allt. Mormor, morfar och lilla syster. Ja, ja, trevligt. Ja, då så. Tackar. Ska vi se vad ödet har i beredskap i mitt kuvert. Och om jag nu säger ni ibland här istället för
du eller dig, va? Så. Det är det du har tränat på, ja. Så. Förstår du att det är det jag har tränat på, ja. Jaha, vi är alltså framme vid den första burfrågan värd 6 000 kronor i ämnet James Bond, som icke blev en duell. Alla Bondfilmer är fyllda med märkliga prylar. Allt ifrån pistoler som plockas ihop av pennor och cigaretttändare till bilnycklar som fungerar som bomber. Ni kommer få se tre korta scener. Du kommer få se tre korta scener där Bond använder sådana säregna hjälpmedel, och vi frågar efter titlarna på filmerna. Roll up your right sleeve, will you? This is now being issued as standard equipment. Strap it on your wrist. It's activated by nerve impulses from the wrist muscles. Like this? Oh, thank you. What's that? Oh, that's the latest liquid crystal TV. Oh, very handy. Perfect image, Q. Really, 007. Vad vi nu alltså vill veta är titlarna på de filmer där de här hjälpmedlen förekommer. Minst två av tre delfrågor ska vara rätt besvarade för att du ska få gå vidare. Har du uppfattat frågan? Ja, det har jag gjort. Då får du öppna ditt kuvert. Ja, tack. Och så har du 30 sekunders betänketid från och med nu. Ja, där gick gången. Får jag be om svaren på frågorna? Ja, vi har delfråga 1, där Bond förstör interiören på M's kontor. Det gjorde han i filmen Moonraker. Delfråga 2, där Bond zoomar in urringningen där. Det är ju Octopussy. Och så har vi delfråga 3, där han öppnar Osatos kassaskåp. Det gör han i Man lever bara två gånger. Tack för det. Får jag be om domans? Du vet verkligen allt om Bonds leksaker. Under mellantiden har vi också haft kontakt med vår Bond-expert utanför de här burarna. Och han meddelar att Warhead har stått i svensk press och i all filmlitteratur. Och jag har själv sett det förekomma. Ja, efter detta konstaterande så frågar vi dig då om du vill gå vidare. Ja, det vill jag gärna göra. Det vill du göra. Då blir det fråga om nästa kuvert och nästa nivå. Det är 12 500 kronors frågan i ämnet James Bond. Du hör bra? Ja, det gör jag. I Bondfilmerna spelar fordonen en viktig roll. Vi ska nu visa er fyra scener med vilda flyg och biljakter. Och det gäller för er att identifiera de fordon som Bond kör. Vi vill veta vilket märke fordonen har på riktigt, eller, när det rör sig om fantasigrejer, vad de kallas för i filmerna.
Brace yourself. Ja, tyvärr är det redan slut det här. Ja. Du som jag hade hellre tittat på det här än... Ja, jag föredrar Bond. Noel, minst 3 frågor av de här 4 ska besvaras rätt. Har du uppfattat frågan? Ja, det har jag gjort den här gången med. Du är duktig. Varsågod då och öppna kuvertet. Nu har du hela 30 sekunders betänketid. Från och med nu. Ja, då är det dags för svaret på dessa frågor. Jag ska svara. Jag ska börja med delfråga 1 då. Det var ju minihelikoptern där som jagades av Spectras helikoptrar. Den kallades för Little Nelly. Delfråga 2. Filmsnutten från senaste filmen där Bond använder en Aston Martin Volante. Och tredje fordonet där var ju... Ja, den vita bilen då som körde om Volvo långtradaren där, det var en Lotus Esprit. Fjärde fordonet var en liten Acrostar, flygplanet. Svaret att döma så har du redan... Ja, det är redan dömt. Svaret är rätt. Man lever bara 2 gånger var den första. Ja, skulle jag säga filmen också? Nej, det behöver du verkligen inte. Och sen iskallt uppdrag, älskade spion och Octopussy. Mm. Du är välkommen ut. Ja, tack. Ja, det var ju lite dystert att du får fortsätta ensam. Ja, men... det var verkligen en trist överraskning. Ja, men du får gå och berätta lite nu för dem om Bond. Jag ska gå och berätta om Warhead och det där. Ja, just det. Ja. Tack ska du ha. Tack.
andra som... Man skulle hellre stanna i kulisserna med de där tjejerna än sitta här i bur. Ja, det är nästan lite grymt att visa sånt här innan vi ska börja vara seriösa här nu och göra en... Tappa koncentrationen. 25 000 kronors fråga. För det är det frågan om. 25 000 kronor i ämnet James Bond. Och du hör mig bra? Ja, jag hör dig bra. Och du har börjat få dina sinnen under kontroll igen? Ja. Bra. Då har vi den här. I alla Bond-filmer har James Bond många fiender, men han har också vänner. En av dem han oftast stöter ihop med heter Felix Leiter och arbetar för CIA. Vi ska till att börja med titta på en scen ur Åskbollen, där vänskapen kanske inte är så uppenbar. Well, hello, Double O. Ja, här fick alltså Leiter på käften för att inte röja att det var Bond som just kom in där, ja. Men nu till vår fråga. Det märkliga är att Leiter samtliga gånger har figurerat i Bond-filmer har porträtterats av olika skådespelare. Ja, det var det. Vilka är skådespelarna som spelat Leiter och i vilka filmer? Här vill vi alltså ha både filmernas och skådespelarnas namn. Fyra filmer och fyra skådespelare måste du alltså svara rätt på för att gå vidare till de 50 000. Har du uppfattat frågan? Ja, det har jag. Varsågod och öppna kuvertet. Och du har nu 30 sekunders betänketid från och med nu. Där sa det Bong, icke Bond. Får jag be om svaren på frågorna? Ja, då ska jag se. Just det. Jag ska bara nämna fyra filmer då. Han har ju varit med i flera. Fem. Du klarar dig med fyra, men ja. Kan du alla fem så? Okej. Okay. Ja, det är fler än fem. oj, ja. Ja, men vi kan ju ta dem från början i alla fall. Det var ju redan i första filmen. Dr. No, agent 007 med rätt att döda, där Felix Leiter figurerade. Det var Jack Lord som spelade honom då. Nästa gång dyker han upp i Goldfinger, skådespelare Jack Linder. Och så var det Åskbollen vi såg här. Du sa aldrig skådisen. Nej. Nej, då säger jag att det var Rick Van Nutter. Och så har vi Diamantfeber, Norman Burton. Sen har vi Leva och låta dö, där David Hedison spelar honom. Och Never Say Never Again, där Bernie Casey är Felix Leiter. Du hörde förmodligen applådoskerna. Ja, de hörde jag också. Så att du vet att du har klarat frågan. Men ja. Vi ska höra domarens omdöme också. Jag hade som det femte Leva och låta dö av David Hedison. Ja, men det var. Jo, jag nämnde honom också. Du nämnde honom. Mm. Utmärkt. Det var applådoskerna. Ja,
då vet du vad som väntar dig nästa fredag. Ja, det är den stora finalen. Hinner du titta igenom alla filmerna en gång till? Jag får sätta mig ner ikväll redan. Börja med dem, ja. Tack ska du ha, Frida. Tack. Och ja, det här med var programmet också slut. Och vi ber att tacka för ikväll. Och så återkommer vi nästa fredag. Och då är det ett långt program, hela 90 minuter. För att vi ska liksom få hela patiensen att gå ut. Jaha, ja. Du hör mig. Ja, visst har jag. Har du ett påskägg? Ja, lite poststämning tyckte jag här. Dessa posttider. Ja, tänker du månne bli den första i programmet som hoppar av? Ja. Du är jag tveksam nu. Ja. Nej, jag slår till på 50 000. Du vill försöka igen. Ja. Ha, hur har veckan varit? Hur har veckan varit? Ja, det har varit festligt. Jaha, då har det varit som det borde vara. Ja. Det är som du brukar vara. Din hobby var ju detta. Här är lite telegram till dig. Ta det nu bara kallt, för om 007 vet du ju allt. Det är Björn Gävet som du slog ut förra gången som önskar så. Sen är jag faktiskt ett telegram från kommunalfullmäktiges ordförande i Huddinge. Du sa du var från Stockholm. Ja, Huddinge kommun. Bor jag i faktiskt. Jaha, men det... Ja. Segeltorp. Man säger Stockholm, men då ja. Toivo, du har några vänner framför tvn ikväll, så se till att du svarar rätt, är du snäll. Då ska vi skåla och starta vår fest och vråla i kör. Toivo är bäst! Det hälsar Andreas, Anna-Karin och Fugazzi. Ja. Hur känns det? Ja, det känns... Bra. Känns bra. Ska vi ta... vill du läppja lite på 50 000 kronors frågan? Ja, det var vitsigt. Men... Ja, jag försöker så gott jag kan. Jo, jag vet det. Det var vettigt. Jaha, och du hör mig och... Jo. Åttonde burfrågan, förlåt mig, åttonde frågan, fjärde burfrågan, värd 50 000 kronor i ämnet James Bond. En Bondfilm är ingen Bondfilm utan sina Bondbrudar. De har visserligen blivit färre med åren, men de spelar fortfarande en viktig roll i filmerna. Här har vi nu gjort ett litet hopklipp av sådana Bondbrudar ur olika filmer. Njut nu av brudarna, för de har inte ett dugg med den här frågan att göra. Ja, tack. Thank you.
Why do Chinese girls taste different from all other girls? You think we better, huh? No, just different. Like Peking duck is different from Russian caviar, but I love them both. Darling, I give you very best duck. Well, that'd be lovely. We've had some interesting times together, Ling. I'd be sorry to go. Det var väl en pedagogisk film det där, va? Man ska vara försiktig med tjejer. Ja, vår fråga tar nu fasta på att så många utav bondbrudarna har varit svenskor. Jaha. Genom årens lopp har 4 svenska skådespelerskor medverkat i bondfilmen. 2 av dem har till och med spelat i 2 filmer var. Nu vill vi ha namnen på de 4 svenska bondbrudarna och vad de hette eller kallades i sina roller i filmerna. Det blir alltså 6 rollnamn, men 4 skådespelarnamn. Minst 5 rollnamn förknippade med respektive skådespelerskor måste du svara rätt på för att det ska bli checkskrivning av om en stund. Ja. Har du uppfattat frågan? Ja, först trodde jag du skulle fråga vad det deras originalsvenska namn var, men det hade jag inte kunnat, men jag blev lättad när du drog frågan som den var. Jo, jag har uppfattat frågan. Ja. Då får du öppna kuvertet. Det är skönt, man kunde få det att skaka lite. Ja. Även stödiga killar kan bli lite skakig, Jan. Vill du nu ha extra betänketid? Ja, jag tar nog lite extra betänketid ändå. Du har alltså normalt 60 sekunder, men då kan du få 90. Tack. Det ska du få från och med nu. Så det fortgår stund om 90 sekunder. Får jag be om svar på frågorna? Ja, det ska du få. Vi börjar med första svenska bondtjejen som syntes i en bondfilm. Det var ju Britt Ekland. Och i den filmen som heter Mannen med den gyllene pistolen, där hette hon Mary Goodnight. I samma film dök Maud Adams upp. I den filmen hette hon Andrea Anders. Och det var, hon är en av dem som har varit med i en film till. Hon dök upp i Octopussy. Där hon spelade just Octopussy. I Octopussy var även Christina Weyborn med. Och hon hette Magda där. Plus en så kallad Octopussy girl. Mary Stavin. Mary Stavin hade även en roll i en senare Bondfilm där hon kallades för Kimberly Jones. Just det. Min herre, får jag fråga domaren? Ja. Applåderna har redan sagt det. Ja, applåderna har redan talat sitt språk. Bättre kunde det inte vara. Du hade samtliga rätt. Då kommer jag ut. Ja. Stopp. Stopp.
ringer de visst för att du får länk på. Jag gissar att detta är James Bond Swedish Fan Club. Det stämmer. Grattis Toivo till din stora bedrift här i Kvitt eller Dubbelt. Tack så mycket. I egenskap av president i The Swedish James Bond Fan Club har jag den stora äran att få hedra dig med ett hedersmedlemskap på livstid. Oj, jag känner mig hedrad. Det är så dåliga med det. Skål. Skål. Och vi vill också ta tillfället i akt att välkomna alla medlemmar eller alla barnintresserade ute i landet att ansluta sig till vår klubb. Ja, nu får det räcka med reklam här. Mm. Du har fått lite annat också. Du har blivit medlem i ISAC, nämligen International Sports of Action Club. Det är tydligen... såna här häftiga sporters utövare. Jo, Björn Jävert, du menar. Det är från honom det kommer, nämligen. Sen är det en aftontidning i Stockholm vid namn Aftonbladet som inbjuder dig till världspremiären i London den 13 juni. Du ska tydligen vara någon sorts tävlingsledare där, och det är en Bondfilm som har premiär den dagen. Ja, det får jag tacka för. Det är verkligen en ära. Och för den händelse du inte skulle ha sett någon Bondfilm så får du här 10 stycken videokassetter från Warner Home Video. Allt vad de har släppt ut i marknaden. Ja. Alltid något man tar sig. Fullt med överraskningar så har du fått en livstidsprenumeration på film och video. Mm. Som du läser varje dag. Ja, och United International Pictures bjuder dig på Sverigepremiären på den nya Bondfilmen Tid för hämnd. Den 7 juli. Ja. Det ska bli väldigt spännande. Och ja, här är en hel del annat smått och gott. Och så kan du ta min drink också. Ja, det. Men nu undrar jag om det inte är någonting du möjligen saknar. Ja, just det. Just det. Och jag ber om en liten ryggtavla. Idag är det... Nu kan du fästa ett tag till. Mm, den tar jag. Varsågod. Tack. Det var riktigt skojigt att du klarade det här.